Okej, vi ska ta och kika på den här produkten. Det är alltså en åttavägs högtalaromkopplare. Här ser vi hur baksidan ser ut. Nu ska vi ta och öppna förpackningen här och kolla vad som finns inuti. Vi importerar de här från England. Det är väldigt hög kvalitet. AV-Link är ett sådant företag som tillverkar åt professionella installationer. Så de är gjorda för proffsbruk. Här ser vi bruksanvisning. Här ser vi hur man får med en massa etiketter som man kan använda då för att märka upp de olika anslutningarna. Här kan vi se lite grann. Här kan vi också se lite grann. Och de går alltså att dela upp. De är redan förberedda för att kunna plockas ut en och en. Okej, då har vi kikat lite på det. Så ska vi välja det här. Insidan här. Utan. Plast och grejer. Så. Ska se om jag kan ta ut den här nu då. Utan att fingeravtryck på. Nu ska jag träffa den här gången. Så här ser vi alla anknytningar, eller så alla omkopplare. Alla åtta. Och där är en single pair direct. Engage when using one pair of loudspeakers. Okej, så då kan man köra ett enda par med den omkopplingen. All right. Så ska vi se här på baksidan då. Här har vi då dels en ventil, en kylventil. Här har vi ingångarna. Vänster och höger. Där. Här har vi då utgångarna som är olika par snyggt uppsatt. Sjuan, åttan, femman, sexan, trean, fyran, ettan, tvåan. Så alla ligger snyggt. Och det är en metall. Metalllådan väger väl ett kilo, något sånt. Så där. Det är en hel bild där. Den är rätt stor, den är väl, kan det vara, 45. 45 cm, 40-45 cm. Den här är då bruksanvisningen igen. Och det går att ta ut 15 watt per kanal. Om man, aha, high power, nej, här var, förlåt. 140 watt per kanal. Med skyddskretsen av. Och 70 watt per kanal med den med skyddskretsen på. 178, läser jag på rätt produkt? Ja, det var en bra fråga, så det också. 178, 428 heter den. Nej, det var så fel. Det var den mindre modellen. Den här modellen heter alltså 128.428. Och de värdena kan man läsa här på sidan. Så att det var fel av mig. 200 watt per kanal med utan den här spärren eller säkringen. Och 100 watt per kanal. 200 watt per kanal utan den här skyddsfunktionen. Och 100 watt per kanal med den här skyddsfunktionen. Står det där. Okej. Och sen är det viktigt att köra plus och minus rätt naturligtvis alltid. Man kan köra väldigt många olika zoner. Ja, det var det hela. 128.428 på www.billebro.se. Ha det så fint. Hej då.